Hej och välkomna till ett helt nytt avsnitt av MFB. Är det dansken eller är det norsken? Nej, jag skojar med er. Idag är det gissa dansken vi ska köra. Jag vet inte vilket dialekt detta är, men jag tror det låter som en dansk. I dagens avsnitt så har vi 5 deltagare och en är en riktig dansk. Det gäller att hitta dansken med andra ord. Luta er tillbaka, njut av videon och så ajalla, hejdå! Hey! How are you? Hello, how are you? I'm fine, how are you? Okej, det är en dansk dialekt där. Jag hörde Erik sen, jag menar varför. Nej. Ja. Visst? De kan inte bra engelska, de från Danmark. Det är sant, men I'm very, very good. Så, hej, kan du jättegärna presentera dig? Du heter? Sara. Okej. Okay. Jag är 17 år gammal från Danmark. Så du kommer från Danmark? Ja, och sen har jag flyttat till Skåne när jag var typ 6 år gammal. Det där är ett plus, Skåne. Det är nära Danmark, Bram. Har du varit gärna från Uppland? Jag tror inte. Hur tog du dig till Skåne? Jag bodde i Helsingör och sen flyttade vi till Helsingborg. Så det är i färjan 20 minuter. Mm. Det tar inte 20. Tjock och nödig flyttiga. Det är bara 20 minuter. Det är som att flytta från Alby till flyttiga. Ja. Okej, men det är en bra introduktion. Det är en bra introduktion. Välkommen, jättekul att ha med dig. Då går vi vidare till mitten. Hells Angels, bro. Vad är det där, jag? Det där är en helt dansk. Det där är en helt dansk. Chicago Bulls. Chicago Bulls. Varför något? Chicago Bulls. Då ärter de röda. Hej, bror. Det är special, det är dansk. Varför något dansk? Ja, det är dansk. Kolla, okej. Det är danska Chicago Bulls. Okej, vad heter du? Mikael. Mikael eller Mikael, det är jätteviktigt. Mikael här i Sverige, men Mikael. Ser man Mikael där borta? Ja. Okej, Mikael brukar alla. Okej, hur gammal är du? Jag är 37. Okej, och när kom du till Sverige? Jag kom hit när jag var 3 år. Jävla flykting alltså. Men invandrare, det är exakt för det. Det är en short 3 år. 3 år, det är svårt att veta. Bro, jag kom hit när jag var 9 månader. Det är omöjligt att veta att jag är från Irak, fattar du? Jag ser svensk ut bra. Ja, det går. Okej, men jättetrevligt att ha med dig. Hej! Ja, bra. Det är bra. Med dig själv. Det är bra. Hur känns det att hålla i en mikrofon? Känns det nervöst eller? Nej. Det är alltid chill, alltid normalt. Ja. Kan du säga att det är bra igen? Det är bra. Det är bra. Det är bra. Det låter som en nordlig. Det är bra. Hur mycket kostar det att åka från Malmö till Danmark? Öresundsbron. Oj. Nej, jag vet inte. 200. Hon vet hon åker tåget, Bram. Du vet att man inte får ljuga. Okay, men for you, Bram. Okej, men fan. Hej, vad heter du? Lin. Mm. Och how old are you? 23. 23. Och vi menar inte rapparen, of course. Så det är det. Så vi på tal om 23 år, när kom du till Sverige? Min mamma är dansk. Din mamma är dansk och din fari? Jag är svensk. Svensk. Mm. Hur visste hon fari? Hur visste hon den där? Från Uppsala. Okej, men på tal om fari och mori, hur träffades de? Det vet jag inte. Skolan, tror jag. Skolan, tror jag. Skolan? Mm. Var ska man annars träffas? De har ingenting i Danmark, bror. Det är bara skola och sin hem, bror. Är det? Ja. Jag tror inte de har paddel. Men hur träffades farsan? Har ni paddel på riktigt? Ja, det tror jag. Men på hur skola? Vad är grundskola? Nej, jag tror min mamma var 16. Och Farry, han var? 22, tror jag. Okej, och de träffades i skolan. Var han lärare? Nej. Bram, 22 år! Ja, det är Lallis, bror. Hon är 16. Hon har inte tagit studenten än. Det kanske är universitetet. Är det universitet? Jag vet inte, jag har inte jättebra koll. Bro, skit hennes föräldrar. Låt oss se på henne. Alltså, i Danmark, det är så här skolan. Du går från dagis tills universitetet är klart. Så det är, alla går i samma skola. Men han skola. Är från Sverige. Hur träffades de där? Typ jag kan berätta att min mamma var 14 och gifte sig med min pappa som var 30. Hon blev bortgift. Så det där är min story jag kan berätta. Men... Mamma, du gör... Varför ska du berätta din story? Det är irrelevant, Bram. Gissa giftermålet, Bram. Min farsa, han plockade min morsa med en pickup, Bram. I Irak, Bram. Bara så, Bram. Och de är kusiner. Vi räddar linjen nu. Vi räddar, för tänk om hon inte är dansk och vi håller på och skämtar. Walla, ni ska komma tillbaka till dig. Du ska vara seriös. Sluta skratta så. Okej, här. Vänta, en sista bara, sen vi går vidare. Jag vet att Danmark är kända för öl. När får ni dricka? Alltså åldersgräns?
16, tror jag. Redan 16, redan från 16 dagar syndar Bram. Haram aleikum. Okej, men jättetrevligt. Jättebra introduktion, man bara Bram. Vi berättar om hela vår familj. Vi går vidare. Hej. Hej, hej. Ja, bra, dansk. Du vet, danskar har inte sådana strumpor upp dit. Bara så du vet. Jag är halvdansk. Är du halvdansk? Det är gdansk, okay. Bram. Om du, alltså, jag är från Gdansk. Han är från Polen, bro. Är Gdansk Polen? Alltså. Exakt. Okej, men på tal om Polen då. Vem är dansk? Jag lovar bra. Aha, vem är dansk? Vem är inte dansk av föräldrarna? Min mor är dansk. Och din pappa? Från Stockholm. Jag bor i Stockholm nu också. Okej. Så om din pappa är från Stockholm och din mamma är dansk, vad blir du? Halvdansk! Ja, jag vet. Halvdansk, bra. Okej, men hur gammal är du, sa du? 25. Och du är född här? Nej, jag flyttade från Danmark när jag var 3-4. När du var 3-4? Har du besökt Danmark sen dess, eller? En gång. Ja. Var du där? Det säger mycket om Danmark, kolla. Han var på Taik. Legoland. Legoland? Ja, jag är på Taik. Google research. Nej, Legoland. Kanske var det. Har du barn, eller? Får jag fråga? Nej. Men vad gjorde du Legoland? När jag var liten. Från Stockholm till Danmark för att gå till Legoland. Bro, han kanske åkte med sin familj. Nej, walla, vet du vad jag tror? Jag tror han går in i statist.se. Han hämtar med sin 8-åring. Han går in i Legoland bara för att han vill vara där. Så du hyr ett barn för att åka till Legoland? Hyr. Det är arvodering, fan. Vad snackar du om? Det är arvode, bra. Okej, men jättetrevligt, fan. Jag tycker vi går vidare. Det är tjock snygg för att vara dansk. Ja, valla. Men han kan vara dansk. Det är omöjligt att du är dansk. Ja, ja. Bram, du är för snygg för att vara dansk. Jag tror faktiskt. Värsta fejt, visa sidan. Det där är en dansk fejt, valla. Oh, shit. Vad dansk fejt? Jag lägger hans Instagram, valla, direkt. Ja, lägger hans Instagram. Han ska veta. Okej, Bram, är du boxare eller är du dansk? Jag är dansk. Är du dansk? Jag är dansk. Jag är dansk. Ey, valla, himsa, tänk om det här är dansk på riktigt, då vi garvar. För de låter sådär. Säg, jag är dansk igen. Det räcker, bror. Okay. Jag är dansk, jag heter Ahmad. Ser du dansk och det är Ahmad? Ja. Det är sant, de heter inte Ahmed, de heter Ahmad. Men valla, han ser ut som en dansk rappare. Om jag sitter i Wii, vad tänker du på? You. Wii, you? Wii, you. Om jag ser sista chans nu, Danmark och jag ser Wii, vad tänker du på? Vad vill du jag ska tänka på? Musik. Musik? Okej, han tänker på musik. Vad fick du musik ifrån? Ah, Wii låten bra. Den är tjock känd. Okej, på tal om kända låtar, kan du droppa några danska låtar? Ice Kid. Vadå, Ice Kid är en rappare? Okej, se en låt med han. Ska du få mig att börja sjunga också? Ja, vad heter den? Du vet, nej, men du vet den här låten. Okej. Du vet den där, vet du på. Walla, vet inte, bror. Och då måste visa ordentligt. Jag gillade movesen, walla. Det var bra. Det var alla gillade movesen. Det kallas danska movesen, brorsan. Nice. Ja. Jag vet inte. Se en låt, bram. Uff. Brorsan, jag är uppvuxen i, liksom, i Stockholm. Aha. Förstår du? Men vad från början du hypar? Jag är dansk. Jag är dansk. Jag är dansk, bro. Nu är jag plötsligt här från Stockholm. Jag har mina kusiner i Danmark. Okej, vart bor de? Vart de bor? Kopenhagen. Pappa han Kopenhagen? Vart annars, bro? Du sa det bra. Det sa du får det, för du sa inte Köpenhamn. Wallah att du får det pluspoäng där. Det är som jag. Mina föräldrar kom upp till Stockholm. Förstår du? De flyttade inte till Västerås eller Gävle, utan kom till Stockholm. Men jag kan se att de hamnade i Kopenhagen. Nej, alltså jag vet det. Den är lite cringe. Okej, okay, men om du rymmer från hemlandet, du ska norrut. Okej? Okay? Mm. Du hamnar, du tar tåget. Vart är tågstationen? Malmö. Jag tror jag bor Malmö. SL, bror. Malmö. Inte Kopenhagen. Varför alltså, inte Kopenhagen? Från Malmö till Kopenhagen, ja. Jo, men det var ju ett helvete att komma in på den tiden till Sverige. Nej, det var ganska enkelt. Nej, det var inte svårt. Säg bara, det är krig, bror. Det var svårt! Det var ju anledning, bror. Nej, faktiskt. Vi åkte upp till, mina föräldrar rymde från kriget, de hamnade i Danmark. Okej, under kriget, vem var det som bestämde i Danmark? I Danmark? Ja. Vem bestämde? Jag var liten, bror. Okej, men nu när du kollar tillbaka, när du blickar tillbaka, Bram, vem var det som bestämde i Danmark? Jag vill inte blicka tillbaka till den tiden. Helt ärligt. Okej, om du blickar nu, Bram, vem är det som bestämmer i Danmark? Det är samma person, Bram. Det är samma person. Ja, men jag vill inte blicka tillbaka till den tiden. Okej, men blicka nu, Bram. Blicka nu, Bram. Vem är det som bestämmer i Danmark? Känner du han? Är det han? Känner du inte? Wow. Vet någon här vem som bestämmer i Danmark? Räck upp handen. Vem är det? Ge henne micken. Ge henne micken. Låt henne svara. Drottning Elisabeth. Vadå Elisabeth? Elisabeth, det där är London. Oh my god, Elisabeth! Det är Europa, Elisabeth!
vet, walla. Ey, det är rest in peace det där. Walla. Nej, men det, hon heter alltså Elisabeth i Danmark hon, också. Hon heter inte Elisabeth. Nej, det där är England. Nej, England. Nej. Hon heter Margareta. Hon heter Margareta. Margareta. Det där är Norge, bror. Det där är Norge. Margareta. Inte Margareta. Margareta, bror. Se, walla, massa Elisabeth. Elisabeth Queen, bror. Elisabeth Swan, bror. Rest in peace. Låt henne gilla. Hon heter Elisabeth i efternamn. Vilken skäl. Margareta. Margareta, det är second, bror. Sen 1973, bad. Okej, kom. Kan du droppa en spög till mig? Valfri, vad du vill. Så vad är en spög? Då ska kolla om hon kan det här, då. What it is? Jag vet faktiskt inte säkert. Hon vet inte. Hon kanske inte kan danska. Hon kanske inte kan danska, men då vi sparar den i alla fall. Okej, men på tal om spara och sånt. På, vad heter den? Tusenlappe? Ja. Ett tusen lappen. Vad är det för bild på? Är det på Obama? Är nej. Är det på Gaddafi? Vem är det? Who is on the side? Jag bär en bild på Gaddafi, ja. Jag vet inte, jag bär inte danska kronor. Vad, då kör du bara kort, eller? Men, alltså... Ja. Ja, ser du. Svenska dischen, Dag Hammarskjöld. Ja. Där de har också någonting. Är det natt eller är det dag där? Natt eller dag? Ja, på sedeln. Vem är det bild på? Du vet inte alls. Hon borde veta, ja. Vet någon här på tusenlappen vad det är för bild på? Ingen. Alltså, gör det till Copenhagen. Här, vad är det? Copenhagen. Hey. Båten. Båten? Ja, bram, gärna mycket. Ja, gärna mycket. Bram, vad är det som händer? Vad är 20-lappen? Snygg. Ja, men jag kollar 20-lappen, på 20. Det är den här Shuno som rider på en smart. Ja, är det Danmark eller Sverige? Danmark. Vad snackar om? Danmark. Man tror jag är dansk, bror. Men jag snackar om dansk. Ja, danska tusenlappen. Det är en svan. Jag vet vad det är. Båten. Nej, det är inte alls båten. Har du sett båten? Sök. Bror. Det är fusk. Vi får inte söka. Vet du vad som finns på 1000-lappen? Ja. Det är Öresundsbron. Nej, det är båten. Nej, det är Öresundsbron. Det är båten. Nej. Men vi har inga båtar. Vi har båtar. Okej, okay, vi har båtar. Nej, gå tillbaka. Gå vi tillbaka. Har båtar. Nej, men, inte alla rätt. Men det är okay. Inte på 1000, det är på 500, tror jag. Men på 12, där är skitbra. Nu att han nämner 500. Mm. Varför älskar homosexuella människor Danmark? Den där borde du kunna. Why? Nej, jag driver. Vad skriker du? Varför? Ja, du. Ja, du. Ja, du. Ja, du. Ja, du. Det vet jag faktiskt inte. För att det är det första landet som ja, accepterade... Nej, man, du vet. Han vet alltid efter att vara varför ska jag kunna sånt? För det är jättestort. Men det är inte så att jag är homosexuell. Inte jag heller. Nej, varför kan du det? Det är sant. Det är en stor dag för oss ringvågar. Och vi accepterade av världen. Men det är typ det därför. Okej, okay, det här är en lång fråga. Mm. Du vaknar upp imorgon. Okej. Okay. Och det är djurapokalyps. Det finns zombieapokalyps då, det hela världen är zombies. Men nu det är djur. Hela världen har tagit över, eller alla djur har tagit över världen. Vilket djur har tagit över Danmark? Vilket djur ser du mest i Danmark efter en sån djurapokalyps? Det finns fåglar. Alltså det finns jävla mycket fåglar så att... Okej, men det finns ett annat djur mer i Danmark. Det finns till och med mer av det här djuret än människor som bor i Danmark. Grisar. Så då hade grisarna hade tagit över Danmark. Är det mer grisar än människor i Danmark? Ja, men det kan nog stämma för att fläskesteg är ju från grisarna. Och fläskesteg är en väldigt populär mat. Nu är det för sent, vadå för något? Fläskesteg. Hoppa fläskesteg. Hoppa fläskesteg. Vad säger jag? Nej, fläskesteg. Men nu alltså, är det för sent, du sa fåglar. Fiskesteg? Ja, men det finns ju mycket måsar och sånt. Jag brukar ju bara vara i Helsingör. Jag åker inte runt i... På tal om mås. Vad betyder mås på danska? Monsterhund. Nej, det är något jättekonstigt ord. Jag tror hon är ändå dansk men att hon inte har info om Bram. Jag tror inte man har vidarebefordrat henne. Mm. Ska vi fråga Chicago Bulls om vad mås betyder eller? Ja, vad betyder mås, bror? Sigurd. Vad, Sigurd? Sigurd. Sigurd. Vem? Ragnarsson eller? Sigurd. Vad är det? Fiskmås. Ah, Sigurd. De här som flyger. Bram, mås betyder äschle. Sigur. Aha, skitsamma. Han trodde det var fiskmås, ja. Oh my god. Han sa fiskmås, han trodde det var fiskmås, ja. Men hur kan mås betyda äschle, ja? Jag vet inte. Hur mås det? Valla. Ja, hur är äschlet? Nej, jag tänkte du... Ta mig måsen. Nej, du håller på att fika med din fru. Nu har picknick vid stranden. Sen det kommer en mås, han äter din mat. Ja, det kommer ett äschle. Nej, jag tänkte när gudar som går förbi är backarnas mås, ja. Oh hey, värsta måsen, valla. Värsta måsen. Okej, vad kostar en korv i Danmark? 5 och 2 kronor.
Bro, alla, alltså, vet du, han har gett oss bäst. Tyskland, Danmark och Tyskland, de vilket gott sa han? Fem? Vad sa du? Röje pulse. Fem och kukor. Rapunzel, bra. Rapunzel av Sweden, bro. Röje pulse, det är korv. Pulse, ja, jag vet, pulse. Det är pulsemannen, bro. Fem och sen två. Han kunde ju bara säga sju. Det är, man säger så i Danmark. Bro, han menar. Det är 25. Fast i Danmark man vänder på. Mycket. Ah. Okej, men 25. Nu pratar du om 25. Ah. Du är 37, eller hur? Ja. Om du är gift. Yes. Okej, om du inte vore gift. What happens? Vad händer om du inte är gift 25 år i Danmark? Om jag inte är gift 25 år? Eller gift 25? Om du är 25 år och du har inte gift dig än i Danmark. Vad händer? What happens to you? Det är en tradition. På din tradition? De stänger av dig från familjen. Det borde det där i Irak, bra. Det där i Irak, bra. Inte vet du, Danmark. Vet du vad som händer? Ingen aning. Bro, vad händer? Jag var där sen jag var tre. Bro, man kastar kanel på dig, Bram. Kanel? Ja. Okej, vad händer? Han kunde till 25. Vad händer om du är 30 år och är ogift? Vad slänger man på dig då istället för kanel? Sitt kanelpuffar. Det där är kalaspuffar. Peppar. Vadå? Peppar. Yes! Ej, du var grym, valla! Wow! Det bra, bra där, valla! Var rätt? Ja, hur fan visste du? Vadå var det rätt? Hon borde vara självsäker, ja. Man kanske kastar mycket när man fyller år i Danmark. Så typ när du är 35, det är sant. Men har du gissat på kanel eller peppar? Nej, nej, nej. Det är svårt, bror, förstår du? Men om du kommer hem en dag, okej, okay, sen det brinner i ditt hem. Du får ju panik, så du ringer danska 112. Vad säger du till dem i telefonen? Det bränner. Ja, men ser du, vadå? Det bränner. Det bränner? Det bränner, bror. Är det? Det bränner. Det bränner. Det bränner. Det bränner. Kommer du se i telefonen, det bränner, då kommer aldrig komma och hjälpa dig. Jo. Du måste säga, det bränner, vadå? Det är någonting åtminstone. Jag ringer, alltså min elevens. Ja, på riktigt, jag håller i så här telefonen. Det brinner. Det brinner, du håller i telefonen, vad säger du? Det bränner. Ja, nu jag kommer. Det är det jag kommer att säga, we don't like you Manchester City. We don't want det bränner bra. Det bränner. Det bränner. Okej, har ni högskoleprovet i Danmark? Jag har inte gått det, så jag vet okay. inte. Skitsamma, det är viktigt att hämta och det här det är avgörande för hela din karriär, framtida karriär. Du sitter där, du tar upp pennan, du ska börja skriva. Du kollar upp, du ber till Gud, säger snälla Gud, låt mig klara av det här provet. Hur ser man snälla på danska? Alltså det finns inget direkt ord, men su. Su. Vadå? Su. Jag vet det, bror. Su. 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 Är du snälla? Ja, ah, snälla. Vänta, men tydligen, det finns bara, inte ordet snälla. Jag måste bara fatta att de är så det blev... Kan du sumor? Nej. Su, Gud. Hjälp mig med den tenta. Su. Eller vänta, ej. Nej, det går inte, Bram. Det makes sense, Bram. Hur? Ronaldo. Su. Su! Snälla! Det är det snälla! Snälla! Okej, om snälla bara därför han säger det. Su! Su! Snälla! Su! Su, Bram. Säger man su på riktigt? Ja, är det suslöjd det... eller? Vad händer fram, valla? Okay. Ja, men det är ganska internationellt. Så vi använder ganska mycket please och så också. Oh, det är international. International, Bram. Okej. Okay. Alltså, hon har fått, hon har svarat bra, valla. Just nu, du är längst upp. Leaderboard, valla. Vi går ner en trappa, tycker jag. Okej, broder. Förlåt, vad var det du hette? Jesper. Bro, Jesper. Jesper. Men kom igen. Bram, kom hur har han lurat oss hela vägen? Jesper, Bram. Det där är inget danskt namn, alla. Ja, nu vad gör du? Vem heter Jesper? Jesper Karlsson, Bram. Alla där svenska. Men vad brukar du göra när du blir trött? När jag blir trött? Ja, du Jesper. jag driver. Vad är det vanligaste manliga namnet i Danmark? Typ Mads. Mads? Mads? Det är kurdisk brud. Mads? Jag tyckte Mads. Det är ganska vanligt. Mads är säkert. Okej, och tjej då? Silje. Kvinnliga namn? Alltså, typ många svenska namn är vanligt på danska också. Pappa, jag har tagit allt från oss. Jo, typ Margarete. Alltså, Margarete. Bro, det var bara för att vi sa det här grejen. Margarete. Det är vanligt. Är det vanligt? Ja, skulle jag säga. Skulle han säga. Hey, Ashmet, kan jalla, du sjunga danska nationallåten? Visa oss, bror. Mauteni. Mauteni. Vi fortsätter på den. Shababo eller Shababo. Jag kan det, Bram. Det är bara att fortsätta. Bram, kan vi väl lämna Irak, Bram? Vi måste gå tillbaka till Bram. Har vi Irak att göra, Bram? Visst, Allah. Mauteni, Bram. Mauteni, Bram. Danske, kan du danska? Danske, nej, jag kan inte.
Jag kan inte, det är norska det där. Nej, jag kan inte den. Okej, det, det känns, det börjar gå neråt nu. Linn är den högsta favoriten just nu. Ja, vill du komma ikapp, du måste komma ikapp med poäng nu. Absolut. Okej, okay, så vi börjar med poäng. Jag har en fråga till han. Okej, ställ en fråga. Det är mörkt, du är på väg hem, du har precis slutat jobbet. Du går igenom en mörk tunnel och du får en bullebank. Vad är en bullebank för något? Du borde inte kunna den här. Vad är en bullebank? Det är enkelt. Vad händer i en mörk tunnel? Kolla här. Jag är du slagen? Okej, okay, han kan det. Mycket bra, Ahmed. Okay, på tal om slagen Ahmed. Den där var bra, alla. Varför kokar danskar vatten? Du borde kunna den här. Varför tycker danskar om... Alltså, vatten kokar i helhet i Danmark. Ja. Varför? Varför älskar de koka vatten? De älskar att dricka te. Jag vet inte vad svaret är. Det var en kaffe egentligen. Det var en normal pizzamma fråga. Han får ett kaffe, ser ut som en liksom... från Mellanöstern, vi dricker te. Puff. Okej, ja. Men det är samma sak. Dansk och Mellanöstern, du vet, vi gillar koka vatten. Okay. Vi gör det på sten, de gör det på spis. Spise? Spise. Okay, på tal om spise. Hur många barn föds per månad i Danmark? För det är jättestort i Danmark. Per månad? Per månad. Inte år. År, det är så här alldeles, alla ställer det frågan. Men per månad, just i Danmark. Det är enkelt att veta. Det är bara vad sjukhuset att räkna. Okej, okay, i så fall skit i det där. I Sverige till exempel, när ett barn kommer ut och tar tiktagerör. Ah, barnet föddes i 23:58 och 3 sekunder. Direkt. I Danmark, vad gör de istället för chick? Istället för chick? Ja. Vad gör de? De knipper av navelsträngen. På en gång. Är han en barnmorska, grabbar? Är det här en hel barnmorska? Finns med sjuksköterska också. Ja, ni, hur många barn har Kino? Ja, ni vet inte. Folk från utanför Danmark, de går ut med navelsträngar, eller? Hallå, bro, han har mått på sådär. Hallå, det är inte sjuk. Okay, han använder det för att dra kassan när han kommer hem från Coop. Tjysch. Alla, sjuk, hundens bästa vän, eller hunden är alltså människans bästa vän här i Sverige. I Danmark, vad är de för bästa vänner? Katten. Nej. Jo, men det där är grisen, bro. Det där är Karens, det är grisen faktiskt. De använder grisar som husdjur. Precis. Tur att jag inte bor där längre. Ja, det är det. Vad ser ut som? Bästa vän med grisen. Jag är inte bästa vän med grisen. Varför? Haram. Ja, du behöver inte äta den. Nej, men jag vill ta den hemma heller. Varför inte? Haram. Bro, va? Det är inte haram gris, att ha en gris. Varför är det haram att ha en gris hemma? Gris ska skydda ditt hem, bram. Och sen? Och äter vi iraker smuts? Okej, wow! Bram, chilla. Okej, okej. När du går till frisören, ja. Du fejdar dig. Bram, nu du har fejdat dig. Jag fejdar mig själv faktiskt. Du fejdar dig själv. Okej, okay, men vi säger att du går till frisören ändå. Du fixar skägget, bram. Mm. Och sen du ska fixa... Vad heter det på danska? Varför garvar du, bram? Varför garvar du? Vadå? Du är söt! Du är söt? Du är söt! Ey, jag blev generad, valla. Ey, nej, det var... Ey, valla, ta inte ut här. Valla, jag tror att ni liknar varandra. Ja, valla. Det är bra, vi är från Danmark, bra. Dansk, ey? Nej, vad säger man på riktigt? Ey, bror, du kan inte förändra. Det är över skägg, man. Det är inte så att jag klipper mig i Danmark, bror. Men vadå? Hade jag hår när jag var 3. Kom ni samtidigt till Sverige? Samma flygbram, eller båt, eller Sundsbron. Här, en enkel fråga. Och wallah, om han inte kan, jag tycker vi tar ut han. Det finns mål av Skandinavien i Stockholm. Nämn en galleria i Danmark. I Kopenhagen, bror. Uff. Uff. Den är svår, bram. Uff. Den är skitsvår, wallah. Mål av Skandinavien, bror. Jalla, säg mål av Danmark i er, bror. Någonting. Bro, tror du att du vill bli miljonär? Du, vänta, det kommer, det kommer. Du har inte 30 sekunder. Svara direkt. Nej, jag vet. Okay. Vi går vidare. Kan du ge oss ett ordspråk på danska? Mycket fint. Röd gröt med flu. Vad betyder det? Röd grädde med... Eller röd gröt med grädde. Det är så här danska flaggan, så det är röd gröt. Och sen har du grädde så. Pluspoäng. Mycket fint där, valla. Vet du, även om du ljuger, det var jättebra lögn. Och jag tror på den lögnen, valla. Okej, okay, nu har hon trappat upp. Ja, just nu du håller på att bråka med Linn. Ja, Linn är längst upp och du är under plats nummer 2. Okej, okay, och vad är en så här typisk haffreplik i Danmark? Ja. Om en grabb i Danmark kommer fram till dig, vad säger han till dig? Du har fin mås. Du har fiskmås, bram. Hej, vad lär du?
Hej bror, hej han som åt i kjolan. Är det typ som när vi säger vad säger du då? Ja typ, fast det är mer typ hej vad gör du? Alltså typ så mer. Men hade du svarat om man gick fram och sa hej, vad sa man innan? Valla gör du? Valla gör du? Valla Margulis. Nej, hej, vad heter det? Malaria bram, vad sa hon? Sa Valla Margulis. Valla Margulis. Nej, vad sa hej Valaria? Vad sa? Valla gör du? Men hade du på riktigt visat, vad snygg kille han sa Valario. Valla. Nej. Okej, okay, så vad hade du fått dig att vilja ge ditt nummer nu, säger vi i det här fallet? Vad måste killen typ säga för att det ska bli så här, wow. Alltså, om jag ska vara helt ärlig så tycker jag inte riktigt danskan är så här riktigt wow. Så att jag hade hellre valt någon som kanske är skåning istället. Va? Någon som kommer... Ja. En snygg brud. Kan du inte cykla eller? Kan du inte cykla eller? Tycker du skånska är på riktigt bättre än danska? Ja, faktiskt. Det känns som att skåningar är typ bajsnödiga när de pratar. Ja, bajsa, kom ut från toan sen vi pratar, valla. Det är såhär, jag älskar dig, man bara bram till honom. Sen från ingenstans, jag ska ta han, man bara bram. Nej, fast det är samma, alltså danskarna, de är som att de har sån här opererad in en potatis typ, eller något sånt i halsen. De pratar så play, Annie. Ja, valla. Alltså, man förstår knappt vad de pratar, alltså vad de säger ibland. Det är det. Det är sant, hon har någon poäng, men jag tycker fortfarande inte skånska eller lite bättre. Nej, det låter inte så. Det låter lite bra om du kommer från Skåne, eller? Ska du komma från Skåne? Okej, men det är skitbra. Du har fått klättra. Får jag ställa en sista? Vad tycker du om Alfons Åberg? Jag vet inte. Alltså, jag har så mycket fakta om honom, eller vad man ska säga. Okej, vad tycker du om hans namn? Alfons? Hon kanske inte kan det. Hon reagerar inte. Ja, jag tror inte. Hon reagerar inte. Okej. Okay. Okay, men vi går vidare. Okej, okay. Hon kunde inte den. Bully! Vad tycker du om Alfons? Alfons? Ja. Alfons, vilken Alfons? Det här är Alfons Åberg. Här är Alfons Åberg igen. Alltså, jag kollade inte på den när jag var liten. Okej, okay, skit i halv. Men vad tycker du om namnet Alfons? Det är det jag försöker komma fram till. Det är jättefint namn. Ah. Jag kanske vet vad det betyder. Det där blir det. Kan du ge oss ett ordspråk på danska? Jag har gått till affären och köpt lite pis. Bro, det där är tyska, bram. Det där är Bayern München. Jag hör Dortmund och Bayern München i mitt huvud, valla. Jag är från Danmark, yeah. Det där är tyska, bram. Jag är från dansk. Det där är Düsseldorf. Dansk. Okej, jag börjar räkna 1-10. Jag kan sjunga nationalsången. Ja, valla, kör. Vi är röde, vi är vide, och vi står samme, sier vi sier det. Vad betyder det? Valla. Vi är röda, vi är vita, och vi står tillsammans, sida vid sida. Vänta man, ni bara 5 miljoner där. Ni måste ta steg. Men ordspråket innan, vad betyder det? Det betyder, jag såg en fin fisk idag, ja. Och jag simmade med den. Oh shit, vänta. Det där är djup. Och vad innebär det? Det är danskt ordspråk. Jag vet, men vad innebär det? Typ mina föräldrar sa alltid det när jag var liten. Jag vet inte, alltså, jag simmade mycket, du vet. De simmar mycket, det är havet. Men du vet inte vad det betyder? Bra, lika gärna ljuga, valla. Jag vet, men jag tror att det betyder närhet. Det är som oss. Oh my god. Wow. Bro, vet du här, jag har också ett ordspråk. Jag ville ringa min morsa så jag köpte en iPhone. Det där är inget ordspråk. Det är bra. Nej. Jo, det betyder att du sväljer och spenderar pengar för att investera saker som betyder mycket i ditt liv. Wow. Ser du, bra, kolla. Smart. En sista KO. Du, vet du. Okej, du är på jobbet. Din fru ringer och hon säger, du måste komma, jag håller på att föda nu, vattnet har gått, allting. Så du sätter dig på din knallert bror och du åker mot frugan. Sen du krockar. Så, den här knallert du har krockat med, vad är det för något? En moped. Walla, han är dansk bror, längst upp. Walla, han har varvat en lin. Varför? Bror, knallert, hur? Vet han att din moped? Ja, klart. Ett, två stycken. Hur ska jag veta, Bram? Han har haft 2 moppar, Bram. Men Bram, hur kan man gissa på att knallert är jag vill bara veta, vem åker på en knallert när ens fru ska föda? Bro, det är småvägar. Vem åker på en knallert när en fru ska skicka? Det är småvägar, Bram. Vill område, valla. Valla, jag tror han är dansk. Just knallert, Bram. Knallert, vad är det? Jag vet aldrig, bror. Vi går vidare till din, Bram. På min rygg jag har tatuerat en sommarfugel. Vad är det jag har tatuerat? En fjäril. Va?
Oh my god, hur kunde den? Wow. Ey, är det säkert ditt två danskar i den inspelningen? Walla, det här är bra, det är bra grejer alltså. Det gäller att plugga bara. Bättre. Vadå, förlåt? Det gäller att plugga bara. Ja, det gäller att plugga bara, säger hon. Sommarfuggelbrand. Sommarfuggelbrand. Sommarfuggel? Ja, sommarfuggel. Men det är fågel! Det är fjärilbrand. Vet du vad sommarfuggel betyder? Sommarfuggel på svenska. Va? Sommarfuggel på svenska, vad betyder det? Sommarfuggel på svenska. Det betyder de här som sommarjobbar, bror. Walla, jag kallade det sommarfågel. På gud är det. Du är inte svensk. Man är inte sista svenska, bror. Okej, kan du nämna två influencers från Danmark? Tjej och kille. Kända, alltså artister, skådespelare, allt vad du vill. Aha. Kändisar alltså. Lucas Graham, det bandet är från Danmark. Lucas Graham, är han dansk? Det bandet, ja. Bo! Hej mamma, så ska följa han, ja. Shit, men då... Han var dansk 2023, bror. 7 years, bra. Once out, seven, det är han du vet. Okej, vilka är de kändaste frukten att plocka i Danmark? Apelsin. Apelsin? Oh my god. Wow! Ey, vadå? Hon gjorde oss till Ecuador, valla. Apelsin! Ey, väl plötsligt, vi hamnar i Sydamerika, valla. Apelsiner kan inte växa i Skandinavien, bror. Vi har bara isberg och grejer. Walla, bror. Det finns en typ av katt som finns i Danmark. Vad är det för katt? Man kan använda dens bajs till kaffe. Ja, men det kanske finns lokatter i Danmark. Ja, lokatter finns i Sverige också. Finns i Sverige med. Finns det? Ja, lokatten finns i Sverige. Jag har inte sett om jag säger butcher i halsen. Vad ska du butcher i halsen? Vad gör lokatter här, ja? Okej, vilken film spelade man in i Danmark? Som är jättevärdkänd. Sagan om ringen. Sagan om ringen, det är Australien, fan. Australien. Det är Nya Zeeland, han var Australien. Ännu värre. Hur kan man spela Sagan om ringen i Danmark? Legolas är ju därifrån. Aragorn, bror. Are you serious? Viggo Mortensen, bror. Fråga, okej. Vad tycker du om vädret i Danmark? Det är regnigt. Yes, hon klarar det. Det regnar mycket i Danmark. Det är sista. Hur många juldagar finns det i Danmark? Juldagar? Jag har 23, 24, 25, 26. Så vad har ni i Danmark? 26. Ja, du garvar för att jag sa 26, för du vet att det är 26. Exakt, från Stockholm. Fan från Stockholm. Du är klar. Hur många dagar firas i Danmark? Lika många. Det är sant. Okej, vi går vidare. Okej, vad heter det? Om du föder en... Du föder, inte frugan eller någon tjej. Du föder ett barn som blir blåfärgad, alltså en son. Vad döper han till? Ashmit. Vad döper du Ashmit. Your son till? Som kille? Lasse. Lasse, bra. Du måste byta mönstret, valla. Vet du, han har bara varit i Legoland, ja. Man kan inte ställa något, valla. Okej, hur många barn finns det i Legoland? Hur många barn får utrymme i Legoland? Det är typ 2 gånger så stort som Grönan, tror jag. Och det innebär... Jag vet inte. Om du går till tandläkaren i Danmark, okej? Okay? och sen läkaren ber dig att gapa... Och säger Sen bredvid dig du har en person som skriver det du säger. Hur skriver den personen Tjock onödig story. Det är ska vi säga, det är ett A och ett E som sitter ihop. Om bra, då har du googlat. Alla lär sig, det är Legoland, bra. Legoland, var det där? Du läste det? Bärnförbuden. Bärnförbuden. Ja, men det var typ det. Ja, jag kunde det ändå. Ja, Bob kör. Och hur säger man Ö då? Eller hur skriver man Ö? Ö. Okej, okay, det är som block på Uno, bra. Det finns något som Danmark och Holland, Nederländerna, har gemensamt. Och vad är det? Öl. Okej, okay, förutom öl, för det var inte det jag syftade på. Amsterdam, de har något annat brand, det är inte öl, valla. Men, ja. Det är grönt. Aha, det är grönt, bror. Grönt öl, bra. Gräs är legaliserat. Nej, bror, vi bytte det. Var de är gemensamt? Han kanske inte var på Legoland. Det är så bra. Vi går vidare till Ashmed. Bram, jag kan nästan svära på alla gudar att du inte är dansk. Jag tror inte du har något med Danmark att göra, Bram. Walla, jag tror inte du har varit i Danmark. Du är antingen en fotbollsspelare eller en boxare. Eller rappare, valla. Nej, inte rappare. Nej. Kolla hans bodybuild, Bram. Bror, övertala dem. Prata danska. Där han har golvat 3 perser. Jag säger till dig, jag är från Danmark. Ja, men du ljuger, Bram. Du kan ju ljuga. Vart är du född? Jag? Här i Sverige, Bram. Du, vad är du för något? Irake. Varför är Irak ute född där? Det spelar ingen roll, mina föräldrar. Du är född här enligt staten, du är svensk. Nej. Jo. Nej. Varför är du med på jobb då?
Ett medborgarskap. Varför får jag inte jobb då? Du får visst jobb. Vart? Som influencer? Jag skapade det här jobbet sen. Jag känner mig dack när jag går runt och bär den danska passet. Prata danska med dem. Prata danska. Danska pass, vilket färg? Blå. Blå? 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 Fan tror du? Vadå blå? Fan, ta mig. Varför är blå, bra? Vadå varför den är blå? Kan du säga blå på danska? Blå. Blå, Bram. Ja, bror. Alla. Bram, nej, det var bra. Det var fett. Jag svär på alla gudar, han är inte dansk, Bram. Alla, ja, Achilles. Alla då. Achilles ingen. Säg blå igen. Blå. Ja. Blå, Bram. Det där är engelska, bror. Okej, okay, du ska... Det är engelska. Okej, okay, du ska fighta en shodo. Antingen... Du får välja. Han är antingen svensk eller dansk. Vem fightar du? Svensken. Varför? Kan du inte historia? Okej, okay, berätta. Du vet att Sverige ägde Danmark förut och Danmark tog över det sen. Det var tvärtom. Danmark ägde, jo. Det var visst det. King Horik. Danmark tog över sitt territorium sen. King Horik! Va? Ja! Det är ett jävla tjock i huvudet. Sverige var ett stort kungarike förut. De hade Finland, Danmark, en del av Norge till och med. Nej bror, Kattegat tog över Sverige. Nej, jag säger Danmark tog över sen. Bro, jag tror Danmark. Sverige har bara levererat vapen, bror. Sverige har bara gett vapen. Det är ändå... Nej. Faktiskt, vi har kapten Blåtand. Okej, vad heter personen som kom med protestant riktlinjen i kristendomen? Vad heter han? Det började i Danmark, vad? Du borde kunna. Kan du inte din historia? Du är säkert bli honom. Jag skiter dig. Walla, det är historia! Det är dags att lära er historia! Har du inte gått skola, eller? Han är iraker, va? Nej, han är inte iraker. Nej, han heter Martin Luther, bror. Walla. Det är inte Martin Luther King, utan Martin Luther. Han heter så. Walla, vad hämtar Martin Luther King till Walla, lägg mig, tror jag. Walla, jag gjorde en hel historisk presentation till han, bror. Nationella provet, bror. Okej, men Bram, jag sitter igen, Bram. Det här är en iraker född i Sverige. Jag, iraker. Antingen Irake eller Nordafrikaner eller Palestinien eller någonting sånt. Maghreb är bledig, bror. Okej, men tillbaka till Danmark, bror. Ja, tillbaka till Danmark. Är er flagga röd, vit eller vitröd? Walla, den där är skitviktig. Är den röd, vit eller vitröd? Danska flaggan. Du har fått svaret under hela inspelningen. Jag har sagt den är röd, vitröd. Du har ju fått ta svaret i din mun. Det här är bra, det är troll för oss. Det här är riktigt bra. Det här är sista, Bram. Om du ens vill vara kvar. Annars jag raderar hela din existens från den inspelningen. Okej. Vad är valutan svenska till danska? En krona i Sverige, vad blir det danska? Du har raderat från den här videon. Passa vidare, Mikael. Du kommer inte synas enda minut. Du ska radera allt. Du ska bara från början. Hej, jag heter Ashmed. Så kallas. Bara det. Jag driver. Nej, du hade fel. Vet någon här valutan jag ber av? Säkert, Redo, du kan, du måste kunna ge handen. Dansk, ja. Vad är en krona svensk till Danmark? Danska kronor. Ja. Det är... Valuta bror. 0,75 typ. Är det billigare? Är det alltså en svenska krona dansk kronor är mer. Dansken är mer? Nej, dansk kronor är värd mer än svensk krona. Ja, men hur är det 0,75? Ja, men alltså en svensk krona. Vad är dansk? Är 0,75 danska. Nej, men där, säg istället, vad är en dansk i Sverige? Ja, en dansk i Sverige. En dansk i Sverige är ungefär 1,75. Nej, det är 3. Det är 3 kronor skillnad, bror. Dollar, det är 7. Och dollar, bra. Ja, förut, när jag var där, det stod högre, tror jag. Nej. Danska... Den har sänkts. Det var högre då. 3 kronor skillnad? Eller, nej, inte 3 kronor. 2,25? Ja. Nej, hela livet. En dansk krona då... var 1,75. Det var länge sedan. Alltså. Ja, idag, jag är 37, jag har bott här länge. Ja, men idag, bror. Ja. Idag, det kanske är så. Det kanske stämmer. Idag, nej, bra. Jag kan inte, bra. Ja. Okej. Folk, du vet de här motorcykler, de har sånt som Anarchy i ligan. De som åker moppar, du vet. Mm. Vad fyller de åka till Danmark? Det var där det startades. Ah, Ola, han kunde den. Okej, jag har en annan. Du, vet du det? Du har för mycket pengar, kontant. Du måste lägga in dem i banken. Yeah. Vilken bank? Använder du? Danske Bank. Ah, det ser bra. Wow! Jalla, vi röstar, bra. Jalla, vi vill ha kvar Lin. Röst ut med alla. Vadå, vad? Du har vunnit. Bra. Lin! Du är dum om du tar Lin. Men okej, Lin var inte dålig sådär. Det, bara, det var en bra fight mellan dem, vet du det? Lin har vunnit, bra. Han kunde nationalsången, bra. Här, kolla. Vilken dag är nationaldagen i Danmark? 5. Bro, det är Okej, men vet du vad? Somalia, tostos. Ah, jag är Somalia. Okej, vilken nationaldag är somalisk? 1973, fredag. Bram, vad säger du? Bram. Okej, vet du vad?
Det är upp till dig. Kachibum. Okej, jag säger mitten. Vem säger du? Jag säger mitten. Ja. Ser ni ingen annan? Nej. Bra, där Iraki. Uppe vänster. Där är en duktig svensk. Du, ja, alltså, du är helt ute och cyklar, fy fan. Du är helt svensk, alla dagar. Ja, alla. Nere höger, Jesper är bra. Han har varit i Grönlund. Kachibum. Jag vann. Lindrö. Vad tar du? Lindrö. Den här sonen är tjock tråkig. Okay. Spelar Kachibum med. Han spelar alltid på sig, tjock tråkig. Men varför gör du inte sax då? Jag vet det, jag är rädd att göra den. Men du tycker mitten för Michael, nationalsången. Ja. Och du tycker höger för alla svar. Nej, jag har bara fått jävligt bra svar. Sen hon har droppat de här små kommentarerna. Alltså, jag har pluggat bra på det här. Så... Ja, tänk om hon ljuger. Ja, exakt. Skitsamma. Vi låser oss med Lin. Vi kör, vi låser oss med Lin. Jag heter Jesper och jag är svensk. Jeg är bra, den där skrämde mig. Jag var i Legoland, bra. Legoland. Hon har slutat, han var på Legoland. Där tror jag på det faktiskt. Jag är från Tensta, säg bra. Jag heter Ahmad och jag är palestinier. Hej, jag sa palestinier, valla. Mitt namn är Sara och jag är svensk. Yes! Nu är det 50% chans, bra. Jag är Mikael, jag är från Germany, säg. Jag heter Micke och jag är svensk. Yes, vi vann! Wow. Yes, vi vann! Är du helt svensk? Hey. Ola, kunde du? Vänta, vänta! Jag är inte helt svensk, jag är polack. Vänta, så är jag polack där? Jag var dansk! Det var till hand du sa. Samma bra. Hey, wow! Man, han kunde göra till sig bra ändå. Ja, men då hade vi rätt om Lin. Jag heter Lin, jag är dansk. Fan, vi var nära. Nej, vi fucking yes. Du skulle inte ens vara glad. Va? Du ville ha han i mitten. Nej, jag gjorde med din del så att du fick passa bra. Jag tror alla våra tittare har röstat också på Lin, för ni var så dåliga och vi med. Men, nationalsången, grabbar, ni måste gärna en applåd för det. Ja, valla, du kunde den. Men hur fan kunde du den? Jag imiterar mycket danska. Aha. Jag har hört den också någon gång. Lin, kan du sjunga nationalsången? Va? Du kan lite, va? Jag vet inte om det är den, men jag har hört den. Det kan vara någon skämtsketch. Vi vita, vi röda bröder. Ja, det är bra, valla. Eloge till dig, bror. Eloge, ja. Valla, stort eloge, bra. Men det här var i alla fall... Det var Isa Dansken, så tack för att ni kom allihopa. Glöm inte att likea, kommentera, subscribe, sätt på ringklockan. Och vi ses nästa vecka. Och krya på dig, Christian Eriksen. Hej då! Hej då! Bye.